Men jag tänker att det som ger mig hopp och får mig att drömma faktiskt är den unga generationen. Att veta att det finns en framtid som kommer att skapas och som skapas redan nu. Det är flera saker för mig som får igång mina drömmar. Mest kanske att se typ den yngre generationen vara så typ respektlösa mot kulturen och göra sin grej. Det behöver inte vara konstnärer, det kan vara vem som helst. Men det kan vara en ny idé också, men bara någonting jag inte sett eller hört innan. Någonting jag inte sett och hört innan, men det kan också vara ett bra samtal med någon. Men mest när någon skapar något. För det är oftast där, eftersom jag är själv eller konstnär liksom, så är det det som är mig mest hopp och drömmar. Oftast när man jobbar med nya artister till exempel, eller andra människor som håller på med film, eller vad, det kan vara vilken konstform som helst. Det brukar ge mig så här inspiration och också så här drömmar om vart man borde göra eller vad man borde syssla med. Visst, tid kan vara pengar, men tid är mycket mer än så. Det är ens liv. Man ska använda tiden väl till att göra bra saker och ja, till att ha kul liksom. Våga stå på scenen även om det går dåligt, även om du mess up, även om saker händer. Våga stå på scen, du kan bli bättre. Våga stå på scen, du kan bli bättre. Du kan göra saker som du inte trott att du kan. Ja, satsa, skriv, utveckla din talang, fortsätt att drömma bara helt enkelt. För att det går att göra saker. Okej, men då tänker jag så här. För att det här rådet har jag själv följt. Och det är att värna om de drömmar man har. Att inte bara så här tysta ner dem. Man kan inte heller blomma om man inte har en dröm att blomma ur av. Alltså låta de drömmarna få bo här inne. Och sen vissa blir av. Och vissa blir en fin dröm som lever kvar och kanske blir uppfylld på vissa sätt. Så man ska inte kasta bort sina drömmar bara för att en verklighet försöker jobba mot dem. Det var galet svar. Bam. Man ska inte kasta bort sina drömmar för att en verklighet kämpar mot dem. Hejdå. I drömmen finns ju hoppet också. Och att faktiskt våga tro på det. Och våga tro på sig själv. Och förstå att man är viktig. Jag tror att det är det. Alltså fatta hur viktig du är för framtiden. Mm. Alltså tystnaden har aldrig räddat någon. Alltså i varje fall som finns i historien så har en människas tystnad aldrig lett till förändring. Eller lett till att någon egentligen får det bättre. Så det är väl kanske det mest jag skulle säga till den nya generationen, att så här, använd din röst, för annars gör någon annan det. Så det är så här, 100%, var inte tyst. Skriv, skapa, prata, liksom gör konst av ditt liv om du måste, men var inte tyst.